Janne, kom nu bara ihåg här. Var bara du själv, låtsas som ingenting, så kommer det här alldeles utmärkt. Ja, men jag blir så nervös, jag är inte van sånt här. Du behöver inte vara nervös, jag har läget under kontroll. Vi ser ner direktören, jag intar hans roll, Simon spelar min hustru. Ja, du behöver ju bara vara portier som vanligt. Enda skillnaden att det är jag som är direktör istället för Heinz. Ja, men tänk om någonting går snett då. Oroa dig inte, säger han. Gå in här, ska, vi, ska vi verkligen? Skynda på. Direktör. Ja, det stiller ville tala. Men går de vart ni på väg? Nej, kom. Stiller ni klaga på något? Jo, nej, inte alls. Nej då, inte då. Ja, vad gäller saken då? Ja, jag tänkte bara att vi skulle småprata lite grann. Ja, om ditt och datt. Ja, förrypa vår vänskap lite. Ja, gå lite grann på djupet. Så ja, säga. Men det finns ju många olika sorters fördjupningar som du gör. Ja, jo, det ja. Gör det. Brödna djup. Förmiddagen och så popsar det for det i luften av lufttrycket, tror jag. Lufttrycket? Eller ångtrycket. Ångtrycket? Ja, när ångan utvidgar sig och når en viss temperatur så ja, då smäller det. Det är omöjligt. Nej. Ja, men ånga kan ju få fart på oceanskepp och lokomotiv och allt möjligt. Varför ska du få fart på skepp? Ja, men värmeelementet var ju iskallt. Omöjligt. Va? Ja, då har det kallt då. Ja, men det är ju hopplöst det här, va? Ja, jag förstår ni att vill inte sitta ner. Sätt er, för guds skull. Ja, tack. Vi skulle väl inte sitta så dumt med en liten drink nu, va? Ja, ingen sån där liten grön kärringdrink då inte. Nej, jag brukar föredra vodka. Visst, 300 miljoner ryssar kan ju inte ha fel. Nej. Ja, då kan du bara så till Lido servera oss. Nej, låt mig. Sitt ner, ni mina herrar. Så låt mig ta hand om den här saken. Ja, då. Och varför smakar kaffet apa där inne? Det går inte att dricka. Är det inte kaffe, det är mjölken. Iskoppet är i funktion igen. Och tänk ändå, om man bara hade lite pengar så man kunde renovera det mest akuta. Ja, det stod och härliga kaskader av fyrverkeri när jag knäppte på lyset uppe på rummet. Ja, det är elledningarna. De är så dåliga att man ska ju inte använda dem egentligen. Ja, vi brukar använda livfotogenlamporna. Ja, jag förstår. Ja, det var nya. Ja, tänk ändå. Det är inte varje dag man har tid att sitta så här. Nej, skål! Ja, skål, Heinz! Skål! Oj. Skål! Ja, skål, Heinz! Skål, ja. Nej, kut och spring! Skål, Heinz! Ja, jag skulle ha men nu igen. Skål. Här sitter vi med tomma glas. Ja, Stille förstår att eftersom hotellet har sett bättre dagar så är det fullt upp med renoveringen. Ja, det är inte bra som det är. Skål, Heinz. Ja, det smakar bättre och bättre. Det här tycker jag. Skål! Ja, skål!